varmt välkomna till andra avsnitt av Metro Mode Makeover. Idag ska vi träffa Emily som har en garderob fylld med kläder men ingenting har på sig. Så vi ska hjälpa henne att hitta en ny grym vardagsstil och även rensa ut lite i garderoben. Precis. Ja. Så vi går väl in. Ja. Team. Emily är 23 år och pluggar till undersköterska. Just nu lägger hon all sin fritid på att hänga med valpen Alfons och den dagliga outfiten har strandat vid gummistövlar, tights och bekväma tröjor. Men hon har ett annat klassiskt stilprogram också. Hennes garderob är full av kläder som hon inte använder. Och istället för att rensa ut och göra plats för nytt sparar hon på allt. Nu känner hon att det är dags att rensa ut det gamla och hitta tillbaka till inspirationen. Just sen när jag skaffade hunden så har det varit väldigt så här, man sover kanske inte på nätterna för man går ut och det är liksom, man är ute i skogen, man är på hundraskådar, det är lerigt, man får ha gummistövlar och tjocka jackor och det blir kanske inte att man lägger ner så mycket tid på sig själv. Det finns ju inte på världskartan just nu. Kom Alfons! Jag är liksom nyfiken på vad som ska hända och jag är supertaggad på just det här med hår och kläder och make, att man ska få lära sig just bara de enkla liksom grunderna för att kunna lyfta upp sig själv liksom. Så det ska bli sjukt roligt. Jag håller upp kallar. Yes. Vad tycker du att du behöver göra? Alltså jag har så mycket kläder alltså som jag inte har använt på kanske ja men säg en 3-4 år liksom. Men jag vill inte slänga det. Har du alltid tops? Ja. Nästan. Varför har du extensions om du har tops? Mitt hår växer liksom inte så jag måste nästan ha extensions i. För annars så är det ju en hockeyfrist liksom. Mm. Yeah, we'll take it out later on and have a look and you know, it's important that you feel comfortable when you've got it out, you know. Yeah. I'm sure we can find it. I mean, you have a fantastic face. Yeah, thank you. So, you know. Men du gillar liksom att det går fort på morgonen. Du står inte framför spegeln i en timme så att säga. Sen jag skaffade honom så vet jag inte när jag kommer med i spegeln sist Nej, på morgonen. Jag förstår. Men det här ska vi ändra på idag. Ja, så det är så underbart alltså. Och vi kommer göra det enkelt så att det är saker som inte tar alltså en timme att fixa liksom. Utan att det tar kanske 20 minuter. Mm. Det kan du ändå lägga. Ja. Det tycker jag. Det är ändå värt. Det är värt mycket mer, men 20 minuter får du faktiskt ta för dig själv. Ja, men kan inte du visa oss lite vad du har i din garderob? Jo, absolut. Ja. Jag har lagt upp det så att det är klänningar och linnen i den här. Sen har jag bara lite vanliga träningskläder och mjukiskläder sådär i den. Ja, ja. Skjortor och långärmade tröjor här. Använder du bara det övers eller går du någonsin in Nej, lag? Det där har ju legat där ett tag så man vet inte riktigt hur det ser ut. Så du har egentligen inte koll på vad som är längst? Nej, jag har ingen aning. Men då börjar vi gräva lite då. Ja. Den här ryker. Det känns som att du gillar att ha så stora tröjor. Liksom. Precis, jag hatar när det är tajt. Och jag tror att det är ditt misstag, för ofta ser man större ut. Och då är det ju bättre att framhäva midjan. Plus att det blir så att eftersom att den här linjen här kommer så långt ner så får du liksom rundade axlar. Mm. Och alltså då är det bättre om du har liksom skärningen här så blir det ett avslut. Så då blir axeln mer skarp, alltså, alltså du får mer form liksom. Så att ett tips är att köra de här tröjorna, bara det att du kanske kör inte armen där utan där så att du får ett avslut. Mm. Här är en till sån här som är exakt samma form som tröjan. Mm. Så den kastar vi. Yes. Ja. Det här rutiga är ju en trend som vi ser till hösten och vintern. Så den här kan vara schysst att bara antingen knyta den i midjan som en detalj eller bara ha den till ett par jeans och en vit t-shirt. Den låg ju ändå överst. Så ja, den måste ändå. Vi får räkna till den. Ja. Det är en keeper. Åh, oh, en lykta! Gud, vad fint! Den här var ju fin. Alltså, den här är en bas-jeans. Perfekt. Använder du den? Ja, den använder jag ibland. Men jag är så här, så när jag köper kläder så går inte jag på typ att det är snyggt utan jag går på att det är skönt. Ja, det är så. Ja. Och det är samma när jag går ut. Jag tar inte på mig någonting för att det är snyggt, inga klackar för att det är snyggt utan jag kör typ så här saker för att det är skönt. Mm. Okej, vi kollar den här garderoben då. Mm. Ja, men här har vi den här fantastiska skjortan. Mm. Som jag tycker är jättefin. Det är såna här plagg du borde satsa på, lite så här lösare skjortor som är bekväma men ändå snygga. Mm. Så jag tror bara en vanlig sak att du måste byta ut den tröjan till kanske den här istället. Precis. Ja. För det är, alltså, ja, det är verkligen bara en vanlig sak, för den är minst lika skön egentligen. Mm. Den här tycker jag var jättefin. Brukar jag använda den? Nej. Ja. Den här var sjukt snygg. Inte ofta. Ja, men vi har ju lite jeans också. Ja. De här funkar ju svinsnygga. Mm.
De är sköna. De mamma rullar upp dem till ett par klackar och en vit t-shirt. Ja, men alltså klockan. Och den vita kavajen. Ja. Så jag tror du har mycket bra plagg hemma, bara att du inte bär dem med rätt grejer. Liksom. Nej, precis. Emily, kom. Ja. Yes. Nu har vi ju terroriserat hela din garderob. Ja. Ja. Vi har hittat, alltså, även om du kanske inte upplevde så, har vi hittat massa guldkorn. Mm. Det är ju skitmycket snygga grejer, bara det att de ligger under. Precis, också. De syns inte. Nej. Så vi tänkte att nu drar vi till Steve och där har vi plockat ihop massa kläder som du kommer kunna matcha med din befintliga garderob. Så att alla de här plaggen inte bara ligger här och dammar. Så du får lite ny inspiration till hur du ska använda dem. Så nu drar vi till Steve. Yes. Bra. Hey. Hey. Welcome to you. Thank you. It's nice to see you again. Yeah, the same. So should we start by take it out? Yeah. It's not so good. It's not good. You made me nervous with that laugh there, actually. You better be nervous. Yeah. So I think what we need to do is it's like strange silence hits the room. I think what we'll do is we'll start by brushing it out. Yeah. It's a good idea. Yeah. So see you guys in about 2 hours. I think what we can do, Emily, is we can make quite a big difference with small medel. We keep the length, we change the balance a little bit. We work the fringe in so that it's more part of the haircut rather than something there on its own. Color, what are your thoughts? Maybe a bit colder. All right. Yeah. Yeah. Something like that. Yeah, I was gonna say that too. Nu är det lite pirrigt i magen. Men väldigt, väldigt roligt. Tjena! Tja! Yeah. Tja. Nu tar vi kära Emily här, så nu får du skynda upp. Yeah, she's all yours. Yeah. Yeah. See you soon, dude. Great. Great. Ciao. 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 Kom. Hej med, så har vi inte passat fina grejer här borta till dig. Hur känns det då? Det känns bra. Okej. Wow. Shit alltså. Vilken kropp. Oh, men och vilka alltså, ben. Är det här det du har gömt under dina pilsiga tider? Ja, det är det här. Herregud, alltså det här. Jag känner mig så jävla snygg. Men du är så snygg. Den här är så bra för att det är allting vi har pratat om. Ja. Den är bekväm. Axlarna. Midjan. Man bara, hallå, ja, alltså lite ringning, fast inte för mycket. Men hur känner du dig i den här? Det är det som räknar. Men alltså, jag känner mig så fruktansvärt snygg och så sjukt sexig. Alltså det var så länge sedan jag kände mig sexig. Alltså. Alltså, hallå, England. Det här är ju verkligen... Skitsnyggt! Det är supertrender nu med pastell, alla till in. Ja, och sen så det bästa av allt. Att det här är dina grejer. Ja, t-shirt och byxor precis tagna från din garderob. Alltså det här hade jag aldrig kunnat tro att jag kunde göra mina egna saker. Nej, ta den här. Yes. Så ska vi visa hur den här looken kan förändras bara med en minisolipper. Där kan du ha när du går ut istället. Ja. Och så får du fina axlar. Det är skit. Den här får du verkligen, det vi pratar om med axlarna. Ja. Alltså när du markerar axlarna. Och att den går in i midjan så att du får liksom silhuetten. Precis. Hur snygg är inte du? Så jag orkar inte. Jag älskar det. Här får du en midja. Alltså, du ser ju 1000 gånger mer slimmad ut nu än med den stora tröjan när vi mötte dig först. Mm. Och det här är dina egna kläder. Ja, bara jacka extra. Hej tjejer. Hej. Hej snygging. Hej. Jag tänkte sno damen nu. Okej. Går det för sig? Ska vi gå och sminka lite? Hej då. Hej och välkommen till sminkavdelningen, eller sminkstolen. Hur känns det? Känns det bra hittills? Det känns hur bra som helst. Bra. Det jag tänkte att vi skulle göra idag det är att jag kommer tipsa dig om en rätt enkel sminkrutin. Mm. En rätt lätt, inte så tidskrävande. Nej. Inte så tung heller. Nej. Det jag tänker med dig är att du kanske vill satsa på en tonad dagkräm som inte är för liksom, så att du inte känner dig för sminkad, men du får ändå lyser i huden. Framhäva dina drag lite lätt. Lite mascara. Så lite tips och tricks sådär. Som du också, den make-up som jag kommer lägga kan du enkelt bygga på kvällen. Precis. Om du ska ut och äta. Toppen. Så vi kör. Mm. Ja. Nu har vi lagt en lätt grund. Och nu ska jag börja framhäva dina drag i ansiktet. Jag kommer att använda en tåfärgad, en
kallbrun, väldigt, ja, en matt nyans. Som är väldigt bra liksom att bara framhäva drag med, för den blir väldigt neutral. Och till det kommer jag använda en sån här rundad borste. Mm. För det är väldigt bra att ha just i globlinjen. Det blir väldigt mjuka former med det. Mm. Och det går fort. Och det är enkelt. Mm. Kom ut nu. Det är som julafton, tomten. Ja. Åh, fin! Men jag orkar inte! Wow. Hur fin är det nu? Det var inte det jag hade förväntat mig från början, för att jag hade sett mig liksom lite som den här rock... Eller det är lite rockstil liksom, men jag älskar det fullt ut och det är det här som kommer vara jag liksom. Mitt nya hår är väldigt coolt. Jag har alltid haft lite så här enkelt och rakt, men det här är liksom coolt, vilket jag fullkomligt älskar. Alltså det är så snyggt. Håret och maken, allting. Det är så här bara... Ja men det ser jättenaturligt. Alltså Sara, vilket jävla jobb med maken, för att det ser inte ut som att hon har mycket smink. Nej, precis. You've actually got a little bit of edge to you, which is really nice. You're not only that sort of härlig, gullig tjej, you have a little bit of edge. No, she looks like a rock chick. Superhot mamma. Och vi hoppas att du tänker på liksom att du har en fin garderob som är, men att addera nya grejer någon gång då och rensa. Mm. Som en liten mamma, rensa! Ja. Ja. Och att du liksom framhäver din figur nu, för du är ju smashing. Och det syns ju att du trivs i det här. Ja. Jag har jättefin kropp. Du är ju swassing. Så show it, mamma. Min personlighet kommer nog bli lite mer framåt. Jag kommer nog inte gömma mig så där mycket, varken kläder, smink eller hår som jag gjort innan. Utan jag kommer nog liksom go for it och tuffa till mig lite. Det känns sjukt bra. Woo!